kanske innebär att vara väldigt noga, ansvarsfull och... Och mycket möten och mycket administrativt jobb. Det är så många gånger så förlorar man när man blir arbetslös. De rutinerna i vardagen. Och vi försöker se till att hjälpa deltagarna komma tillbaka till dessa rutiner. Åsa har fått jobbet som informatör. Tommy, Peter, det är Gabriella har fått butiksarbete. Oj, nu ringer det telefonen här. 5 stycken parkeringsvakter. Jag har försökt förklara vad det är jag håller på med. Så brukar jag empowerment vara ett bra ord att använda. Jag är en sån som går samtidigt som jag ger väldigt många saker. Alltså jag tittar på mejlen i mobilen eller jag går samtidigt. Och då passar jag på att hälsa på medarbetare och fråga om det är någon specifik fråga som vi måste hantera. Hej! Hej, Alvel. Jag ska ta kaffe, vänta. Nu har jag ju där. Tack så hemskt mycket. Hur går det? Har jag fått mejlen? Hej, hur gick det i Paris då? Men här bara får inte du då? Ja, men... Och glöm inte de här också. Nej, mina glasögon där, tack. Min dröm är att skapa någon typ av kulturcenter för människor som har en funktionsnedsättning. Sen så ska det vara punk. Min dröm är att lyckas med att sprida fred i Europa. Att få ha ett heltidsjobb kring religion och religiös mångfald och att få stå inför folk, hålla föreläsningar och guida. Men vi har också en hel del föremål som inte är kopplade till någon speciell religion som den här pandan till exempel. Sensus vill inte bara jobba i den tiden vi lever utan Sensus vill jobba i framtiden. Jag tycker att man får vara väldigt bra på det man är bra på. Vill driva det som är viktigt för oss i Sensus framåt. Det är det egentligen vi gör. Och sen kan det innebära allt ifrån att korrekturläsa studiematerial, hålla föreläsningar, mat. Det finns en massa saker som man kan göra. Men på det övergripande planet tänker jag att vi driver saker framåt. Är du nyfiken på att jobba i en ideell organisation? Vill du jobba i Sensus och få personerna som medverkar i filmen som kollegor? Hitta lediga jobb och gör en spontanansökan på www.sensus.se/arbeta-i-sensus.